Välkommen till Hästnets digitala klinik som presenteras i stolt samarbete med Svealand djurförsäkringar, Vida ströprodukter och Trikem. I denna klinik befinner vi oss i Sveriges hästmäcka Flyinge på gården där landslagsryttaren Fredrik Jönsson bedriver sin verksamhet och tränar sina hästar på absoluta världstoppnivå. Vad ska jag säga? Hej eller? Hej på er och välkomna till Flyinge Kungsgård. Idag ska vi visa lite hur vi jobbar våra hopphästar i olika åldrar. Vi har en 10-årig häst och en 4-årig häst vi ska titta på. Jag heter Fredrik, landslagsryttare i hoppning. Hoppas det blir intressant. Då är det dags att börja lite och nu sitter jag på en 10-årig häst som heter Ustica. Hon är efter Ustinov Caretano, tävlar 1,45, ska börja hoppa 1,50. Jag ska visa lite framridning, vad jag tycker är viktigt att tänka på och att det är viktigt att få igång hela hästens kropp så den kommer igång och kan jobba. Hästen har ju en väldig motor här bak och den måste vi få jobba utan att vi behöver dra eller hålla för mycket här fram, utan att vi får en bra kommunikation. Och sen att vi känner att vi kan kontrollera sidorna, det är viktigt så inte liksom ena sidan jag vill bromsa eller gasa och fara ut åt något håll, för då tappar man massa kraft. Så lite enkla rakriktningsövningar, hästen ska jogga igång, jag kommer att börja i trav lite här bara. Och vad som är viktigt när man rider överhuvudtaget är att man tänker att man inte alltid hamnar ute på spåret. Utan att man känner att man kan rida på innanför spåret i båda gångarterna, eller alla gångarter. Så att man känner att jag har kontroll på hästen. För det är lätt så att om jag som ryttare rider ute vid väggen eller sargen, så har jag egentligen ingen kontroll på den här vänstra sidan i detta fallet, utan då hänger hästen mot väggen. Och då känner inte jag om den faller hit eller dit. Och det kommer att bli ett problem för mig sen jag ska hoppa stora hinder. Så tänk på det, innanför spåret. Och givetvis kan man växla det där. Jag är på ett ganska litet spår här, så jag får ju böjt spår på varje kortända, så att jag kan mest fokusera på att hästen är rak och att den trycker på med båda bakbenen lika mycket. Tar jag lite i andra varvet. För allting handlar ju om att få ut så mycket kraft av hästen som möjligt på ett bekvämt och lösgjort sätt. Och kan man då få hästen att lägga lika mycket tryck på båda bakbenen, ja, så blir det lätt dubbelt så mycket kraft som om de hoppar med ett bakben bara. Och redan här då i trav, om jag försöker känna att bakbenen trycker lika mycket, så är jag på väg att göra det. Nu vinglar hon lite här. Och det kan vara ett tecken på att hon är svag eller något annat.
Ja, vi är samma i galopp och vi håller fortfarande på med ren uppvärmning. Så det gäller att få igång motorerna. Inte för korta kliv utan känna att hon sträcker ut sin kropp lite. Och håller sig rak. Och så böjer jag lite här på kortsidan. Och när jag gör en volt, att bak och framben är samma spår. Återigen för att skapa det där trycket och kraften som jag vill när jag hoppar. Och sen som sagt, lite ur sin komfortzon. Stora, långa kliv till att börja med. En riktigt bra häst för mig, det är ju en... Det är en häst som... Man måste kunna hoppa stora hinder och vara försiktig, det är ju ganska naturligt. Sen är det väldigt viktigt att de är hållbara och arbetsvilliga, för att om du ska bygga något under lång tid, om du ska komma till den yttersta nivån, så är det väldigt viktigt att de tål att jobba. Och det är ju dels min uppgift att se till att de gör det, men det finns ju olika hållbara individer och de måste hålla sig friska om man ska kunna jobba så mycket som man behöver. När man tittar på yngre hästar så kan man ju se mycket, man kan se talang, man kan se förutsättningar och man kan läsa härstamningar. Sen så får ju hästarna vart efter man håller på att jobba med dem visa egentligen hur bra de är. Det är svårt att säga att det här blir super när de är 4, 5 eller 6 år. Men du kan ju se talangen. Sen händer det också det motsatta, att man tänker att det här ser inte så bra ut, men med en del jobb så överraskar de en. Det sitter ju väldigt mycket i huvudet på hästen vad den vill göra. Alltså bra grundträning, det är egentligen att du samtidigt som du lär hästen vad den behöver kunna rent tekniskt, om den ska gå dressyr eller hoppning eller vad det är, den ska hoppa olika hinder och sånt, så måste du bygga styrka och göra hästen starkare och smidigare. Ju större hinder du skapar, ju starkare och ju mer jobbad måste den vara. Allt det där följer varann. Du måste bygga hästen fysiskt, mentalt och samtidigt då i det läraren alla steg som den måste kunna. Så att jag skulle säga att grundträning, det är egentligen att man ger det tid, anpassar sig efter var hästen befinner sig och sen att man verkligen liksom nöter på med de här grejerna. Man måste upprepa. Nu kan jag... har vi värmt upp en liten stund här, hon har gått innan vi börjar rida också så att hon har fått leda upp sig, så att ska jag lägga in lite mer tempoväxlingar. Jag måste ha en gas och en broms som funkar. Och i det så måste det vara så att hennes kropp är med på vad jag frågar. Och det kan ju vara så att om jag gasar mycket och sen ska bromsa så antingen dör energin ut eller det blir lite kort här fram i halsen eller att de vinglar. Och då tappar jag ganska mycket kontroll. Och jag har sen hoppat ett stort hinder. Ska jag göra en svår väg så kommer det komma som ett brev på posten. Och jag kommer ha svårare att klara hindren. Så redan här, öka, minska. Hästen ska kunna vara rak. Hästen ska kunna gå på ett böjt spår. Och då ska bak och framdel vara i samma spår. Så att inte någonting av det sticker eller att flytta hästen åt något håll. Det låter väldigt enkelt. Det är enkelt, men också väldigt, väldigt svårt. Det kan vara bra om man har någon som tittar på en som säger om hästen är rak eller inte. Eller man har en spegel att titta i. Och sen som sagt, våga använda lite stora kliv. För att om man bara har kontroll genom att bromsa så då har man egentligen inte kontroll mer än i någon slags lite förkrympt gångart. Som inte är så bra att tävla i. Kommer jag göra så att jag galopperar lite, kommer att öka och sen kommer jag minska mitt på långsidan. Och när jag minskar så ska jag känna att hon fortsätter att trampa, inte tappa brudning och att hon inte vinglar åt något håll. Hon har lite svårt för det, hon är bra på antingen korta eller långa steg. Den växlingen däremellan är svårare och det är något vi måste jobba på. Först och öka lite bara så vi får igång galoppen. Kan gärna växla sitt som ryttare själv också.
och känna att när jag byter från att stötta mig till att resa mig, att hästen inte blir spänd eller rädd av det, utan känner sig van vid mig som ryttare. Alltid lättare att korta på långsidan eller på kortsidan när man har ett böjt spår. På långsidan blir det lättare att det blir lite som det blev nu. Vill hon inte riktigt korta sig som jag, utan då hoppar hon lite istället. Det är ganska okej, okay, men för att vara riktigt nöjd så skulle hon trampa på bättre när jag kortar henne. Och det här är ju ingenting som går jättefort, men det är något man ska tänka på när man rider. Så att man får en liksidig och stark häst. Så viktigt att känna om det är olika i de båda varven. Om det vinglar mer åt höger eller vänster. Och det får man bara försöka känna som ryttare och så får man parera det. Oj, oj, oj. Tyckte hon det var lite svårt. Hon var väl lite otydlig också. Tar en gång till. Och det är samma där när jag rider fram, så är just den övergången där lite svår för henne. Okej, nu ska hon få pusta lite och jag också. Och så tänker man på att när man gör ett avbrott, att man alltid gör det. Helst ska de trampa på bra, men att de alltid är eftergivna och bra. Så att de inte lär sig att när man slutar så kastar man tygen och så gör man vad man vill, utan man alltid jobbar lugnt och fint. Sen när man är klar med en grej så får man pust, vila lite. Nu ska jag göra samma sak med bommar. Jag har två bommar på den här långsidan här bakom oss. Jag har 20 meter emellan. Lite drygt. Det är ganska långt. Jag ska börja på att rida på det som är normalt. Det är 5 steg. Så att samma här. Du får den typen av galopp jag vill när jag tävlar. Den måste kännas normal. Det får inte kännas långt. Och jag måste känna att jag har full kontroll och att hästen är avslappnande där. Sen kan jag lägga ett extra kliv. Eller göra något annat. Men det är lätt att man som ryttare bromsar för att hitta distansen. Och så hamnar man återigen i där att allting är lite för krympt. Och det kan vara så att man måste göra det för att ha kontroll. Men man måste också tänka att framåt sen att det normala ska kännas normalt. Det ska inte kännas stort eller långt. Och det börjar redan här när vi håller på bommarna. Viktigt att tänka mitt på bommen, samma här. Att de inte får bli sneda eller hoppa snett. Du som ryttare har ju ypperligt chans att träna ditt distansbedömning. Det sliter ingenting. Så att det är ju en sak man kan göra nästan varje dag i veckan. Utan att det är jobbigt för hästen. När vi återkommer till grundträningen så jag tror att alla delar är... Det finns ingen del, oavsett hur stor eller hur svårt eller lätt en häst har att lära sig den. Så alla delar måste finnas där. Sen får man ju se hästens förutsättningar, vad den är bra på och vad den är dålig på. Och försöka stärka det den är dålig på och bibehålla det den är bra på. Men jag skulle säga att allt det där hänger ihop. Så att hoppar man över även ett litet steg så kan det göra att du får en sämre tränarhäst. Som du har svårare att göra väldigt bra grejer med när du ska göra något riktigt svårt sen. När vi börjar hoppa dem så behöver de, och det gäller ju både hästar och ryttare, du behöver känna rytm, känsla, hur hästens galopp är. Och då är det lättare att göra det och mycket mer skonsamt. Du har en bom på marken och du kan träna hästen, du kan försöka komma rätt, du vet hur mycket du ska bromsa, hur mycket du ska rida fram.
Och det där kan du nöta på med ganska mycket. Och du kan i princip aldrig göra för mycket av det, utan du försöker göra det så att hästen får en så bra galopp som möjligt. Har du små, små hinder, att den får så bra hopp som möjligt. Ju mer bra grejer den upprepar, ju bättre är det. Så du kan egentligen aldrig hoppa för mycket där. Och samma sak som man hoppar ett stort kan du lika gärna träna på små hinder. Du får inte samma språng och inte den styrketräningen, men du får ju precis samma lydighets- och känsla för vad du som ryttare behöver göra och hästen förstår vad den ska göra. Så att, nej, man kan aldrig hoppa tillräckligt många små hinder när man nöter på och ska träna. Okej, då ska vi börja jobba lite över bommar. Och vi har valt en distans som jag anser normal, 20,5 meter ungefär, 5 galoppsprång. Där kan man titta i bombyggarbok vad som gäller för din häst, om du har en ponny eller vad det är. Lägg det som finns för två hinder för det antal galoppsprång du vill ha. Lite kortare några bommar på marken. Har man sedan en häst som inte räcker fram eller har för lång galopp, då kan man ha lite längre och lite kortare så hästen lär sig ta jämna kliv. Och sen successivt så ändrar man det till det som då anses normalt eller det som gäller på tävling. Så att vi lär hästen att göra rätt. För om inte jag kan korta eller längre än, så är det bättre att den lär sig göra saken i balans. När den har förstått det så försöker vi då länga eller respektive korta. Den här hästen den kan göra det på helt normala steg. Jag kommer att börja i höger varv, men fattar då vänster galopp. Och så kommer jag byta galopp. Det är bara för att känna att hästen är vaken och med på hjälperna. Jag är alltid när jag hoppar också. Första gången kan det kännas lite långt mellan bommarna. Tänk att man tar galopp. Titta på bommarna. Tänker framåt. Och jag får ju hela tiden tänka lite framåt. Och känslan jag vill ha är att jag inte behöver tänka framåt, utan att jag kan hålla ihop hela vägen och därigenom kontrollera hästen. Ja, det gjorde hon utmärkt. Ska jag prova andra varvet. Kan vara lite svårare för henne. Sen kan jag då gärna som ryttare korta och länga lite här på vägen dit. Så att jag känner att jag får en ridbar och häst som förstår min kommunikation. Gärna byta sits lite. Känna vad som känns bäst. Hästen ska vänja sig vid olika hjälper. Och den här typen av övningar, den kan man ju variera i oändlighet. Olika antal steg, olika antal längd, men målet ska alltid vara de normala kliven. Nu ska jag ta en gång och lägga in ett extra kliv. Så jag kommer ta 6 galoppsprång istället för 5. Och det är bra för mig som ryttare, så vet jag hur mycket jag måste bromsa. Eller rida fram då för att få till något annat. Ja, nu blev det ju 2. Men det var inte hästens fel. Det var jag. Då vet jag att jag bromsar för mycket, så då får jag göra om det då. Och som sagt, det här kan ni träna på hur mycket som helst hemma. Träna ert öga. Träna och kommunicera med hästen. Få den genomsläppig. Träna din egen timing. Hur mycket måste jag bromsa? Hur mycket måste jag gasa? Så ni får en känsla för det och er häst får en känsla för vad ni vill. Bryter jag av? Som jag sa innan, tänk på att när ni bryter av eller slutar en övning, att ni rider lite till och känner att hästen är avslappnad innan ni går till nästa gångart.
För det är lite så, varje dåligt avbrott jag gör, när jag tar en halvhalt sen in på banan, så är det större risk att hästen missuppfattar dig och så blir det lite svårare för er. Okej, vi kan lägga upp kryss av dem där igen. Då tar vi bommarna som låg på marken, gör kryss av dem. Distansen blir lite längre, den är ganska långt för två kryss, men nu väljer jag att träna på det idag. Kanske jag lägger ett extra kliv, men först ska jag rida fem steg fram mellan de två kryssen. Låter dem bygga upp här bara. Anledningen till att jag har kryss när jag tränar sånt här, det är samma sak. Det är ett litet hinder, det sliter inte. Krysset hjälper dig att komma på mitten. Så och alltid hamna på mitten, ju mer vänjer sig hästen vid att den ska hoppa på mitten. Är den på mitten är det större chans att den trycker av lika mycket med båda sina bakben. Och här kan man också tänka, som jag sa med bommarna, har man en häst med kort galopp, kanske lite kortare distans, som man så småningom längre eller tvärtom. Så att hästen alltid gör ett bra språng. Det handlar om att göra så många bra språng som möjligt och sen förstärka de grejerna som är bra och träna på de grejerna som är svaga, om det nu är kort och länge. Men det är inte bra om man missar för mycket så hästen får göra ett för kort eller för långt språng hela tiden, för det utvecklar inte hoppningen, den lär sig göra dåliga språng. Så det är bättre att anpassa distansen lite efter hästen och sen successivt ändra det till det som är normalt, vart efter hästen förstår vad den ska göra. Om man jämför med många andra sporter så det är ytterst få sporter som jag vet om i alla fall, där att göra en dålig repetition och göra om det många gånger leder till något bra. Utan ett misstag kan vara bra och sen försöker man justera, och ibland måste man justera det genom att kanske ändra övningen lite. Bara man hela tiden tänker på det som är normalt och försöker komma till den punkten. Men alla hästar kan inte ta jättelånga kliv eller jättekorta kliv direkt. Men det är viktigare att de hoppar bra då än att vi gör det för svårt för dem. För lär de sig att göra fina hopp så kommer de troligtvis göra fler fina hopp även när det blir fel i framtiden. Nu sa jag att det var lite långt, jag började vänster varv, så det kommer att gärna försöka träffa det första med lite framåt. Nu blir det mycket framåt här. Och inte riktigt framme vid det krysset så landade jag fel galopp, så nu hade jag för korta kliv. Den distansen jag har valt nu, den är... Ja, den är i längsta laget. Men det är upp till mig som ryttare att rida den då, för det kan jag med den här hästen som är så rutinerad. Kan jag möta upp lite på slutet. Jag har två gånger landat i fel galopp på andra krysset, och det gör hon för att hon är lite lång. Måste jag komma mer in till det så jag kan hjälpa till att forma henne. Det är inget jätteproblem för hon byter tillbaks fint, men jag känner vi en liten svaghet. Ja, nej. Tredje gången gick inte heller. Ska jag bara fokusera på galoppen. Då kommer jag ta ett extra steg, så jag tar sex steg. Kommer jag troligtvis landa i rätt galopp. Det gjorde jag. Då hade jag ganska mycket inverkan som ryttare bara för att få till galoppen. Men där har jag något jag måste träna på i det vänstra varvet då med den här hästen. Provar jag höger. Lägger upp lite galopp. Tänker att helst vill jag ha lite stort kliv här. På en lite snett. Ska jag ta sju galoppsprång en gång?
och det är inga som helst problem. Så ska jag avsluta och gå tillbaks till 5 igen. I och med att det är lite långt däremellan så får jag henne lite lång och lite platt i hoppet. Så där måste jag träna på att få större steg så jag kan komma med mer spänst till det andra krysset. Sen efter det så kortar jag ihop henne lite med att hon blir lite lång. Nu fick jag inte till det där jättebra, men det är godkänt där. Med tvekan. Ska jag en liten paus så ska vi bygga på övningen lite. Innan vi fortsätter med kliniken kommer här ett kort meddelande från dagens sponsorer. För mig är grunderna det viktigaste, så därför är jag väldigt noggrann med vilka produkter jag ger mina hästar och vad som finns i dem. Då ska jag komma en liten slinga med kryss. Normala distanser. Jag ska jobba på vägarna. Att hon är mjuk, följer mig. Första, jag tar två varv. Första varvet ska jag ta långa, stora svängar, använda hela ridbanan. Känna att hon går dit jag vill. Andra gången, om det känns bra första, så ska jag ta lite snävare vägar. För att känna att svängandet funkar. Och jag kommer hoppa långsida. Vida ströpellets, ner till trikemhindret här. Kombinationen. Som är lite lång, när den är så låg. Och så fyra steg ner till vida stallströ igen. Och sen långsidan upp åt andra hållet. Så det är en ganska svår sväng. Men i och med att de här kryssen egentligen är så små så kan jag göra detta mycket. Bara fokusera på mig själv som ryttare. Jag är i balans. Hästen är i balans och den förstår mig. Jag behöver inte vara jättefokuserad på antal steg hit eller dit utan mjuk fin rytm och inte för korta kliv. Jag kommer att börja höger varv och jag kommer att börja med 5 steg på första distansen. I och med att jag tyckte då förra gången att jag inte riktigt fick till det på den distansen. Att det känns lite långt för mig och det får jag försöka kompensera för genom att välja en större galopp. Ska vi se om hon är med på noterna, tjejen. Och jag gör återigen så att jag börjar i vänster när jag ska börja i höger för att få göra ett byte. Allt för att känna att hon är med mig. Hon hoppar ju lite i byterna. Var det bättre? Här måste jag direkt fokusera på den här svängen. Kommer lite utanför linjen. Direkt fokusera på nästa hinder. Båge. Ut ordentligt. Utan att hon hamnar bakom mig. Direkt fokus på nästa hinder. Så
så jag får till svängen. Och sen avbrottet igen. Här då, balans och sånt, sådana grejer är så viktigt, men det gör det så mycket lättare sen när man kommer vidare. Jag ska ta ett varv till. Där gled jag ut för långt. Annars var det rätt okej. Okay. Jag kan vara lite tidigare själv på en del distanser. Känner att hon är lite mer med mig. Nu är det lite svårt när jag rider framåt där och gör den svängen, men tycker jag med denna hästen så är det lämpligt att fortsätta likadant, för att det är något hon behöver träna på i och med att hon ändå går svårhoppning. Jag kommer att ta lite snävare vägar den här gången bara för att känna på det också. Sen så är vi förhoppningsvis uppvärmda. Och vad som är med ridning, det är ju att ridning är en stor skål av upprepningar, och helst bra upprepningar, där man lär sig kommunicera med sin häst på ett positivt och bra sätt. Hon ska lära sig att jag tar lite här nu, jag hoppar. Hon ska tycka det är okej. Och du som ryttare kan ju hur mycket som helst hoppa de här små hinderna och känna att du kan kommunicera. Din häst förstår dig, den kan vända, och hela tiden tänka på att driver hästen jämnt med båda bakbenen så har du ett ganska bra styrkearbete. Hon känns ganska bra. Som sagt, jag hade lite svårt med till stegen. Hon ville gärna där borta trä över till höger galopp. Det kan vara en varningssak. Det kan vara att det är lite tajtare här på någon sida i någon muskel. Så därför måste jag göra det så att jag hjälper till och blir hästens kiropraktor tillsammans med andra proffs på det. Men när jag rider kan jag göra väldigt, väldigt mycket genom att vara vaksam på sådana grejer. Försöka kompensera och göra något åt det. En härlig galopp. Den är ganska stor. Den kan även galoppera väldigt kort. Problemet med den här är att det dör ut. Och jag tappar lite av den bra kommunikationen när jag ska växla mellan det där. Och jag måste ta med mig och försöka verkligen få till när jag hoppar stora hinder. Jag har ju vissa problem här. När jag hoppar lite större sen så kommer ni se att jag kommer ha samma problem på de stora hinderna. Så att vad jag känner här och nu som ett problem, det är det som oftast är problemet sen också. Sen större hinder gör det ännu svårare. Det är givetvis så. Men som sagt, hoppa mycket lågt, mycket litet, mycket bommar. Det är egentligen precis samma sak som hoppa stort. Speciellt om du är van att hoppa stora hinder så behöver man inte göra det för sin egen skull. Jag förstår att man måste som ryttare vänja till sig, men annars mycket sån här träning, för det ger väldigt mycket. Speciellt för dig som ryttare och din häst tillsammans utan att slita. Ja. Nu ska vi byta till en fyraårig häst som ska göra lite enkla övningar. Och så ska vi lära den hoppa vattengrav också. Så det blir nästa övning. Jag ska skritta av den här tjejen lite bara. Jag tror det är mycket att man går för fort fram. Man vill för mycket under för kort tid och gör saker som hästarna inte är färdiga för. Jag tror att man ska tänka att det är det enkla som är det svåra. Och det är mycket bättre att göra en lätt grej
med mer perfektion än en svår grej handlan. För den här svåra grejen som du gör halvbra, gör det många gånger så har du fått en dålig upprepning. Så det är bättre att göra det här lite lättare, lite mer tills man går till nästa steg. Och förhoppningsvis, även om man då går lite långsamt fram, så kommer man i slutändan kunna ha sin häst troligtvis i fler år än om man stressar fram det. Om du tar i tillräckligt små steg så hinner hästen bygga upp sig, både mentalt och fysiskt. Och det finns ju många delar, du har senor och ligament och leder som ska stärka sig, du har muskler som ska stärka sig. Hästar är lätttränade, så de blir väldigt starka väldigt fort och det är väldigt stora krafter. Men om man då inte har tränat så att de kan bära det där, så är det ju lätt att få en skada. Så att man måste hinna med både kropp och teknik med dem. Det börjar ju nere vid fötterna. Så bra skoning, det är som man själv. Har man dåliga skor så är det inte bra. Rätt mat i förhållande till vad man behöver. Och det är olika för alla hästar. Ålder och vad de gör och så. Men en bra grund att stå på, och sen kommer det här grundarbetet. Och sen kommer mina tävlingar, och sen kommer förhoppningsvis en framgång. Men om man har en dålig grund att stå på så kommer det inte att hålla. Så att det är väldigt viktigt. Och att man har koll på alla bitar där. Och att man har koll på helheten, så att man inte ger en produkt som kanske är jättebra, men sen missar man en massa andra väsentliga saker. Och även om den då har fått det där och det är bra, men sen det saknas något annat. Så man måste ta ett helhetsgrepp om alla de där bitarna. En hållbar häst, det är ju helt enkelt en häst som... Det är ju ungefär vad frågan säger att det är. Det är en häst som man inte behöver vila på grund av ofrivilligt på grund av skador, eller att man måste hjälpa den med någon form av veterinärmedicinsk vård, utan att man kan med normal ridning, lite lagom med vila, lite lagom med träning, bra foder och skoning och ridning, så kommer den hålla sig frisk. Okej, nu har vi tagit ut en 4-årig häst som Ebba för dagen rider här. Ebba kanske själv kan presentera hästen. Ja, det här är Davis. Han är 4 år gammal efter Diarado Kalido 1. Ja, och vi ska hoppa en liten bana med honom. Han är uppvärmd innan på en lite större yta, för det kan också vara så med de yngre hästarna att man tänker att har man byggt lite trångt som har gjort här med mycket hinder, så är det bra om de är framme innan de kommer, så att de bjuder framåt. För det är det viktigaste. Bjuder de inte framåt så är det inte lönt att vi börjar hoppa. Sen ska vi lägga in och lära hästen hoppa vattengrav. Vi är ju bara i april, så att den är inte så gammal. Men om man gör det på rätt sätt så är det lika bra att lära dem så fort som möjligt. Så har man det kan de det sen. Och sen vet man lite om man måste repetera varje år eller hur ofta man måste repetera framöver. Men vi börjar tidigt med den på ett mycket enkelt sätt. Som jag sa, Ebba har värmt upp hästen på en stor yta. Vi ska börja med att hoppa fram här på ett plank. Och när du känner dig redo, Ebba, så kan du komma och travhoppa det där vidare en gång. Och det är ett ganska tittigt hinder som hästen inte har sett innan. Så att vi får se vad den gör. Ja. Och då kommer du hoppa det ett par tre gånger tills den slappnar av bara. Ja. Vi tar det i trav första gången. För det kan, om den börjar titta och det är i galopp, så är det lite svårare för den att taxera in och komma rätt. Nu när vi hoppar de unga hästarna så har vi markbommar på de flesta hinderna. Och det har vi för att hästen ska få hjälp att hitta en bra avsprångspunkt. Och nu med den här unga hästen här inne så har det ganska mycket att titta på. Och vi har ju lite människor och även lite kameror och sånt, så den har svårt med sitt fokus. Men kan du ta det i galopp sen? Och som jag sa så har vi byggt hinder ute vid staketen, vilket gör att det är lite svårare med vägarna. Men genom att hästen har varit ute på en stor yta och galopperat fram så orkar den hålla sin galopp här. Mycket bra. Ta det en gång till. Ja. Försöker få precis samma träff. Bra, bryter lugnt av till trav, byter varv och så hoppar du en gång åt andra hållet. Ja, i trav. Du kan komma i galopp direkt. Ja.
Känner du att han inte kan hålla galoppen, då kan du låta det bli trav. Om man inte liksom vill galoppera genom svängen, men ja. Försök i galopp. Och det viktiga när man hoppar de här unga hästarna, det är att de ska lära sig saker. De här grundgrejerna som jag visar på andra hästen. Och sen ska de lära sig att se olika hindertyper och olika situationer. Och att man får det positivt, att man ger enkla, tydliga budskap som de förstår. Och ger dem en bra upplevelse. Det var jättebra, det räcker där. Ja. Tar vi en liten kort paus och sen ska du få hoppa en liten bana direkt. Ja. Och sen kommer vi hoppa vattnet. Nu har vi lite nya hinder så att vi har lagt lite infångare på vissa av dem. Som jag sa, markbom ordentligt ute, normala distanser. Och som jag sa med den andra hästen, att om man behöver det här och känner att det är för kort eller för långt, så är det möjligt att jag kommer att ändra distans. Allt för att hästen ska göra riktiga språng. Vilket är det allra viktigaste att göra. I och med att en sån här ung häst, om den kan göra 10 riktigt bra språng, så kommer det 11, även om man missar troligtvis och blir bättre. Okej, Ebba, du kommer att komma höger galopp. Vida. Ja. Det är lite krokig väg runt. Hoppar du Svealand. 5 galoppsprång lite framåt. Ja. Och vad man kan tänka på där är att vi är ute vid staketet. En del hästar hoppar lite så här, så du kan försöka hålla den rak. Och lite framåt. Ja. Sen går du runt, så hoppar du triken. Ja. Lite att titta på under. Kan de ju göra så här, men det är något de ska vänjas vid. Och sen hoppar du kombinationen. Och sen har du 4 lite korta galoppsprång till vidare åt andra hållet. Yes. Om det är så att det faller isär, så gör du en volt. Får balans i galoppen, annars så kör du bara på. Ja. Och som sagt, det är viktigare att hästarna kommer och hoppar med en bra balans, framåtbjudning, att de förstår göra det. Gör man en volt, så är inte det hela världen. Eller hoppar man något i trav, inte det heller hela världen. De ska lära sig att lyssna och följa ryttan på ett bra sätt. Och det är samma grundgrejer här som med den andra hästen. Man försöker få dem att trava rakt. Att de ska ta bettet ordentligt är väldigt viktigt. De får lika mycket stöd på båda tyglarna och så vidare. Det är ju alltid svårare med en 4-åring eller en ung häst eller en orutinerad häst. Men det är det man ska jobba ut efter. Det är bra så. Bara kom. Och fram lite. Bra. Vätta till galoppen. Och nu blir det lite obalans på det. Så då får man låta hästen hitta sin balans. Och i det fallet så är det bättre att göra som Ebba gjorde här. Att hon gör en volt. Låter hästen få gå i en balanserad galopp och sen ta nästa händer. Så hästarna lär sig att gå i en balanserad galopp. Då kan du bara lugnt och fint gå tillbaka samma väg som den försvann, Ebba. Kombinationen. Ja, du kan, kom hit igen bara och så vänder du vänster därifrån. Om nu sprang ni förbi på höger sida, vilket var naturligt för henne att göra. Så att man helst går tillbaka samma väg och gör det motsatta. Bara som ren... Och så har du lite högerskänkel på så går du vänster bort. Och sen tar du kombinationen till detta igen. Och nu är det ju ingen rak linje från kombinationen till vida, utan det är en litet böjd spår och då var inte den riktigt med på det. Och det är också en sån sak som du måste lära sig. Och i detta fallet, om jag skulle missa igen, så får vi hjälpa dig med någon infångare eller sådär. Nu gäller det ju att Ebba är med här och leder över den lite till vänster. Perfekt! Jättebra! Och så ett lugnt kontrollerat avbrott. Vi kan ta och lägga upp en bakbom där på Svealand.
Ta en bom till tror jag, så markbommen kan ligga kvar. Vi ska ha bakbom på triken sen också. Kändes det okej? Ja, det kändes bättre på slutet. Vi var båda lite mer fokuserade. Det kändes som att han visste mer vad han skulle ta vägen. Det var bra. Och det, ja, det är jättebra. Och där kan det vara så som jag sa innan, att det kan vara bättre att man hoppar väldigt lågt eller till och med i det bomar så hästen lär sig vägen. För då är det lättare att få en balanserad runda sen. Och det är egentligen bara det man vill åt. Hästen ska lära sig att gå balanserat. Plus att man ska kunna rida sig till det. Men med så här unga hästar så kan man ju inte det alltid. Så att det, man får jobba på två plan där. Okej, vi ska lära hästen att hoppa vatten. Vi har en liten vattengran. Fylld med vatten. Den är så pass kort så att den är väldigt lätt för dem att komma över även stillastående. Vi har även ett par framdelar till vatten som en del hästar tittar på. Så jag tänkte att du först skulle komma och trava över de här små häckarna som är där. Du kan komma bara och poppa över dem en gång. Bara visa dem. Ja. För att om man tar allt det där samtidigt så kan det bli lite för mycket för hästen. Och det är jättebra att ha vattnet inne på banan innan du hoppar vattnet i en månads tid, några veckor tid. Så hästen vänjer sig vid att det finns där och man kan gärna flytta det och sådär. Men nu verkar inte den här hästen titta alls. Okej, travhoppar en gång bara. För det är viktigt att de lär sig hoppa vatten på ett avslappnat sätt så att de känner sig bekväma med det och att de verkligen hoppar över vattnet. Så att det är bra att lägga lite mer tid på det än vad många gör. Utmärkt. Nu var den här hästen så väldigt avspänd här och den har ju sett vattnet inne på banan ganska mycket. Så nu ska vi faktiskt låta den komma och direkt ska vi låta den försöka travhoppa detta vattnet här. Vi har infångare på båda sidorna som hjälper till med inramningen. Skulle det inte fungera, då kan man ta och hjälpa till genom att leda hästen över eller göra andra saker. Men vi provar att helt enkelt travhoppa vattnet. Ebba, vi travhoppar vattnet här. Ja. Ska man få en glad, positiv häst så ska man nog försöka göra... Man måste ställa krav på dem och så måste man också kunna liksom lätta lite på det. Så att de känner att de inte alltid får en svårare och svårare uppgift. Utan de har gjort lite svårt, nu gör vi lite lättare. Nu rider jag ut i skogen, nu går jag på en galoppbana, nu rider jag på ett fält. Och så att man tänker lite utanför boxen att ja, nu ska jag rida markarbete, då måste jag ju inte gå till ridbanan och rida markarbete. Utan jag kan ju också rida ut på den här vägen och så kan jag känna att hästen är rak, jag kan flytta, jag kan öka, jag kan minska. För det första får du en mer ridbar häst och sen så i och med att göra de grejerna så kommer hästen att bli gladare. Och ibland så märker man ju när man är ute och rider på ställen man inte brukar. Så får man ju en häst som den reagerar på olika saker och där har man ju ett litet kanske problem. För att den, om den blir spänd så reagerar den på ett sätt och det är ju samma som om den ser ett nytt hinder. Kommer den bli spänd och reagera på ett sätt som man inte gillar så då, eller kan hantera och då så kan man lika gärna träna det i en annan miljö. Så att det här negativa inte sett samman med hinder eller så utan det är samma sak vi jobbar igenom. Den är rädd för busskuren där, jag rider förbi. Jag berömmer den när det går bra, jag rider förbi busskuren nästa dag. Ja. Jag känner att jag kan göra en volt runt den, eller vad det nu är. Man får vara lite... Ibland fastnar man på en fyrkant. Det gör jag även också, men det ska man försöka undvika. Jag hade ju, när jag växte upp här på Flyinge så hade jag ju turen att gå i skolan tillsammans med några av Sveriges bästa ryttare. Vi var i samma ålder och gick i samma klass, så att, och vi red ponny allihop. Vi kanske inte var jätteduktiga då. Men vi hade väldigt, väldigt kul. Vi lekte cowboy-indianer och sånt, simmade med våra hästar, försökte hoppa högst. Det kanske inte var jättebra, men roligt hade vi. Och den glädjen som sen har lett oss in på tävlingsbanan har ju gjort att man har valt detta yrket den här vägen. Ja, alltså dels så tycker jag att man ska lägga mycket tid på de här grundgrejerna som jag visade. Sådana enkla saker som att man rider och hästen rak, olika sorters galopp, gas och broms. Och sen ska man också tänka att man försöker göra det. Vill jag rida hoppning så ska jag väl träna på att hoppa banor. Försöka ha kul med det. Försöka ha kul när jag rider. Inte alltid tänka teknik, tekniska termer och sånt. Utan ja, hur tävlar man? Det är det här. Jag försöker göra det till något positivt. Jag försöker även göra andra saker lite mångsidigt med min häst. Så att man inte fastnar i små tekniska detaljer för tidigt. För det tror jag är mestadels hämmande.
det kommer efterhand, man lär sig mer, man känner vad man behöver göra, så då kan man jobba med de detaljerna. Annars enkelhet och så inte glömma att man har kul. Okej, då kan vi helt enkelt prova på vattnet direkt, Ebba. Och som jag sa, den hästen har sett vattnet, det har varit här inne, vi har ridit runt vattnet väldigt mycket så att man känner att de blir avspända, och det kan ju vara så att en del hästar tittar mycket, och då kan det vara bra att man rider lite dressyr runt vattnet några veckors tid innan man hoppar den. Den tittade överhuvudtaget inte. Vi kan lägga på en bommen istället, vi lägger på den bommen. Och grejen är, sen vill man ganska fort börja hoppa med bom, för man vill att hästarna lär sig att hoppa över vattnet så att de verkligen tar lite språng och tar lite luft, och det är för att de ska få längd i sina språng sen när de blir lite äldre. Okej, kan du komma i galopp och hoppa en gång till? Och sen när man kommer längre i utbildning med hästarna när man hoppar vatten, så kan man gärna hoppa riktigt ganska höga hinder över vattnet. För om man hoppar en viss höjd så får man en viss längd, och då kommer man naturligt över hindret. Det är helt normalt, mjukt håller om den. Perfekt. Då lägger vi på en bom till. Ja, nu var ju det här väldigt, väldigt enkelt med denna hästen. Det är inte alltid det är det. Men det viktiga är att man inte liksom skrämmer upp dem, utan att de får en positiv upplevelse när man ändå är tydlig med vad man vill att man ska göra. En gång till, tack Ebba. Ja. Nu blir det inte världens bästa distans, men vattnet i sig var ju inget som problem. Alls. Bara se till att det blir rätt galopp. Vi stoppar in häckarna också. Sätter dem i framkant, tack. Nu får du komma en gång med häck också. Och för hästen så gör ju de här små vita häckarna som är framför, de håller ju bort hästen lite från vattnet, så att en del hästar upplever att det blir ganska mycket större då, så att det gör att en del hästar tittar lite mer än vad man tror, även om den här verkar väldigt avspänd. Varsågod! Yes. Och så försök hitta en lite trevlig framåt distans. Mitt på, rakt över. Perfekt. Mycket bra. Och så balanserat där borta. Bra. Då gör vi så här, Ebba. Du hoppar höger galopp, vida, ner till trike. Ja. Sex galoppsprång, ja. Om bågen funkar. Ja. Kombinationen, rakt fram. Ja, så utanför vida. Ja. Vilket då kanske är något ologiskt i och med att den bröt ut den en gång. Men det får de bara helt enkelt lära sig. Ja. Vattnet. Ja. Och sen hoppar vi långsidan med svelan till silverhindret. Ja. Varsågod. Och som sagt, blir det obalanserat så gör du bara en volt. Ja. Mycket bra. Bra, Ebba. Och rakt fram.
Och så lite trav. Så ska vi ta sista linjen igen i och med att den rev där. Ja. Och vi ska göra så här, vi ska göra ytterligare en grej. Vi hoppar kombinationen till vida igen. Och sen till vattnet och sen sista linjen. Okay. Och det gör vi enbart för att den bröt ut där en gång och så red utanför en gång. Så vi vill bara att om du kan styra den dit så ska den göra det naturligt. Yes. Och den ser så pass balanserad ut så svängen till vattnet ska inte vara några problem. Nej. Nej. Så 10 sekunders pust och sen så kör vi bara. Kombination, plank, vatten, sista linjen. Okej, varsågod att komma. Yes. Och bara mjukt ta med den bort mot det lilla planket sen så att... Bra. Håll igång den där så att den inte krullar in. Super. Mycket bra. Och lite fram. Perfekt. Mycket bra. Nu var den väldigt balanserad och fin. Ja, super. Det var super, Ebba. Bra ridet. Kan du ta trav av en lite spänn klar så här. Hoppade hästen jättefint sista varvet och gick jättebalanserat och fint. Så att jag tycker det var en mycket, mycket lämplig avslutningsrunda. Som sagt, det gäller att bygga upp dem, få dem avslappnade och få dem att förstå vad man vill. Och det såg man verkligen här, att sista varvet var ju det som var det bästa. Där hästen och ryttaren kommunicerade på ett väldigt bra sätt. Och där gäller det som ryttare också att man tänker att man inte ställer för svår eller för otydlig fråga. För det kan ju vara så att hästen inte förstår vad man vill att den ska göra. Speciellt när de är orutinerade. Så då kanske man får ändra på sitt sätt man gör en övning eller gör ett kommando. Så att man alltid hittar en enkel och rak kommunikation och att hästen förstår den. De flesta problem man har det är ju om hästar inte riktigt vill alls. Eller inte alls vill, det är att de inte riktigt har förstått vad man vill. Eller man får göra en för svår sak med dem. Men det här var utmärkt. Kanoners! Det är väldigt bra. Ja, visst blev det bra? Superduktig. Ja, bra balans. Bra balans landar ju helt i rätt galopp som sista gången. Ja, verkligen. Och helt, nästan helt otittig. Ja. I och med att det finns en del hinder att titta på här. Ja. Ja. Nej, det var jättebra. Bra, tack så mycket. Ja, är du nöjd? Något du vill tillägga? Jag tror inte det. Vi är väldigt nöjda, både han och jag. Ja, ni ser väldigt nöjda ut. Ja. Jättebra. Då tackar jag så mycket. Tack så mycket. Det är inte så. Ja, vi kan bara bomma på det ena så kan vi planka planka bom på det andra. Och sen har vi ett par fyrkantiga vattenmattor vi ska lägga under. Nej, i den kombinationen. Ja. En på var sida. Vi ska göra lite optiska svårigheter så som de kan titta på. Inga markbommar. Det kan man ju kanske behöva i och för sig. Nej. Du vänta, fick jag med något socker ut? Han vill gärna ha det. Fan. Ja, jag har socker i någon fick. Nej, jäklar. Det var ju typiskt. Kolla här. En hästgodis. Oj. Ja, du är så nöjd så. Jag har kaffe på hela mig. Ja, då har vi bytt häst. Det här är också en 10-årig häst som heter Ice. Som tävlar 1,45, hoppat någon 1,50. Han är efter Odermus, Beeman Chief. Jag har gjort lite av den uppvärmningen som jag gjorde med den andra hästen som jag red innan här. Så att jag har känt att den är rak, att den går fram. Nu har vi byggt en riktig bana.
Jag har gjort lite optiska svårigheter. Sånt som gör att hästen måste kunna se en sak, uppfatta den och sen ändå koncentreras på hindret. Jag har lagt en vattenmatta under en planka som kan vara svårt. Jag har en kombination med en vattenmatta som gör att de lätt tappar fokus. Vi har den fina oxer bakom oss där vi har en gräskant som sticker ut, vilket en del hästar tittar på. När det sticker ut framför. Och sen rör det sig lite i grinden också och blåst den här. Och det är saker de behöver vänja sig vid. Och här på andra sidan så har jag en kombination som är lite kort och sen har jag en vattenmatta på olika sidor om hindren som gör att en del hästar tittar ner och hoppar snett. Också en sak de ska vänja sig vid. Den här hästen har ganska mycket flyktbeteende. Han kan vara väldigt spänd i början. Tappar jag av den kommunikationen jag har pratat om. Och så springer han lite och blir lite rädd. Kan bli rädd för sin omgivning och för sin ryttare. Och då gäller det på ett lugnt sätt att hitta tillbaks till honom så att han känner sig avslappnad och trygg med mig som ryttare. Ni kommer säkert att se de första sprången jag gör att han kastar sig lite över hindren. Men nu är han så pass gammal så jag vet att det går bort efter några språng. Om det går bort efter 5 språng eller 3 språng eller 10 språng, det är lite olika för dagen. Så jag kommer att börja hoppa fram på vidare med vatten under, vilket inte är det kanske optimala hindret att hoppa fram på i och med att vi har vatten. Men för en sån här rutinerad häst så ska inte det vara några jätteproblem. Även om jag kanske får lägga ett antal språng innan jag får till det. Så att jag kommer att börja hoppa det i höger varv. Jag tar och fattar vänster galopp som jag gjorde med den andra hästen. Byter galopp. Tar hela varvet runt så han känner sig avspänd och igång eller om jag behöver justera något. Passar också på att rida förbi den här längs med här. Och jag förutsätter att han kommer hoppa. Det är ganska lugnt. Bara så att han inte ska reagera på mig som ryttare. Ja, som ni såg så tittade han lite. Jag tryckte på lite, men det gäller att trycka på med den här hästen så lite som möjligt. Så vi behåller ridbarheten. Och där är ju hästar olika. Många hästar i dagens läge, de är ju väldigt försiktiga och tittar väldigt mycket. Vilket i grund och botten är positivt. Jag tar det en gång till, ska byta varv och ta det åt andra hållet. Och jag känner att hästen här, han håller lite andan. För att han är lite spänd. Det här måste jag mest jobba med hans mentala bit. Så han tycker det är okej. För om han blir spänd och tycker det är lite läskigt. Då tappar jag ridbarhet för att han blir så pass spänd i kroppen. Och det vill jag undvika. Det var tydligen värre åt det hållet. Men sen är det konstigt att på tävling så tittar han inte alls på vattnet när han är igång och inne i det. Nu är det så att när jag kommer här i vänster varv så är det lite vatten på högersidan av diket eller graven och där i speglar sig solen, så det är det han blir så rädd för. Så det är härligt att han är uppmärksam. Och i min bok så kan man aldrig någonsin hoppa för lågt. Det finns inget som är för lågt. Oavsett om de hoppar tvåklass eller 1,10 hoppning. Så många språng på lågt är absolut ingen fara. Duktig gubbe.
Okej, vi kan lägga på en planka till, tack. Och jag gör så att jag hoppar fram på det där hindret. Jag kommer även sen hoppa fram på den också ett par språng. Och sen ska jag köra banan direkt. Så vi ser lite vad han säger om de olika titthinderna. Och sen kan vi passa på att sänka trikemoxen lite. Tack. På en liten bom. Och för mig som ryttare där, så nu kände jag att han tittar lite igen, men det är viktigt att jag ändå litar på att han ska hoppa så jag inte stressar honom till dåligt avsprång. För då hinner han inte göra ett riktigt språng. Sen även när jag gör det här, ordentligt avbrott. Jag kräver inte jättemycket jobb när han bryter av, men att han gör det avspänt. Jag kan lägga på en planka till, tack. Ska jag hoppa trikemoxen här? Den är kanske inte så jättekonstig, den är väldigt blank och fin. Han är inte så van. Uppenbarligen tyckte han inte så, lite läskig. Och sen har vi den här gräskanten som sticker ut. Och om de inte tittar så gör ju det nästan det lätt för dem. Men om de tittar så gör ju det att den håller bort då hästen från hindret. Och så får man lite flackare språng. Och jag har sett det några gånger på tävling att det är svårare än man tror. Att många hästar är så försiktiga så de tittar ner på det där. Och så hoppar de av lite utan kraft för tidigt. Så att det är bra att träna på hemma. Jag hoppar den här enskilt en gång i och med att han säkert kommer att titta på den också. Det är en halvdålig galoppfattning. Nu är det jag som rider så då är det okej. Hade det varit min elev så hade jag sagt att han var för dålig. Tänker normalt. Okej, vi kan höja den fyra håll, tack. Eller jag ändrar mig. Vi höjer två håll första gången. Jag kommer en gång till. Jag blev feg. Och så kan ni länga den en decimeter, tack. Och det kan jag också tycka är viktigt med de här hästarna som hoppar lite mer. Att man ser till att man hoppar den längden på oxar som man har på tävling. Nu hoppar den här svårklass. Har man en häst som hoppar 1,10 att man hoppar också på den höjden. Där de får liksom hoppa ut längden utan problem. Vi tar två håll till, tack. Kommer jag ganska lugnt och då fick han lite svårt med sin längd på det hindret. Och han är i bakom en lite. Vi kan länga 5 centimeter. Och hela tiden jobba på att få en avspänd, avslappnad häst. Och det är bättre, om man kan, så är det bättre att kunna ha en häst avspänd och sen sätta anspänning eller få den att ta i när man kommer in på banan. Så att man inte alltid kör med full spruta på grejerna. Kommer jag lite likadant som sist. Hoppar han jättefint bak. Okej, vi kan höja det två håll till, tack. Längden är bra nu. Ska jag avsluta framhoppningen med att jag hoppar plankan och de 6 galoppsprången till oxen. Känner att det funkar och sen så är jag redo för en bana.
Tror jag. Som sagt, börjar motsatta galoppen. Lite halvt igenom. Byter galopp. Lite pigg fortfarande. Lite svår väg. Inte världens bästa distans får jag heller. Det där får jag ta om. Det var för dåligt. Kom jag lite långt ifrån plankan. Sen fortfarande lite spänd. Så fick jag länga honom hela vägen. Det var väl okej, men det var inte jättebra. Blir det bättre? Men fortfarande lite så där att jag tappar lite av hans ridbarhet. Vi kan höja den här kombinationen 3 hål, tack. Och så kan ni höja plankan 2 hål. Får den hämta Anna lite så ska jag hoppa en bana. Då kommer jag hoppa plankan med vatten under 1. Försöka få lite mer balans. Hoppa också den här 2. Sen vänder jag in i en kombination med oxer, planka med vatten, ett galoppsprång, ganska normalt, 7,30. Sen har jag 18 meter ner till plankan, vilket på den här höjden, ut i kombinationen, kommer att bli lite kort. Speciellt om man landar och springer, om jag då har tappat ridbarheten. En snäv sväng hoppar vattnet. Var länge sedan han hoppar vatten med häck framför. Det var när jag var tävlade här i januari. Svealand. Sen är jag 14,5 meter, så det är lite kort. 3 galoppsprång. 7,30 lite kort. En kombination med en vattenmatta på var sida som gör att han kanske tappar fokus på det han ska göra. Och sen så är den banan slut. Så den är inte jättelång i detta fallet, utan vi hoppar den och sen så ser jag lite vad jag behöver korrigera, vad som blev bra, vad som kanske inte blev så bra, och så kommer vi ta ett varv till, kanske ändra lite. Ett, 6 galoppsprång, 1 galoppsprång, 4 lite kort, vatten, och så 3 lite kort, och sen 1 galoppsprång räcker, det blir nästan alltid lite kort för dem. Jag som ryttare måste försöka få till att jag inte behöver ta för mycket fart på svelande oxen. Vad jag får för problem då med honom kan vara att han börjar titta, så känner jag att jag inte vågar vänta utan skjutsar iväg honom, och då blir det kortare. Men jag ska prova. Sen gäller det att ha lite flyt till ettan. Det är en svår sväng till ettan, så det är lätt att man inte riktigt får till den. Jag ska prova ett annat vägval här. Jag kommer bredvid. Gör bytet så här istället. Snävsväng, han flyter ut lite. Inte för stora svängar med en häst som har gått så här mycket. Och så trimmar jag honom. Kan vi höja allt på hållet? Ja, han hoppade väldigt försiktigt och började vara bra. Han var väldigt uppmärksam och bra.
Jag missuppfattade de här tre lite och tänkte att de skulle bli trängre, men han tittade så mycket på kombinationen så att fick nästan lite långt och jag tappade sitsen. Men han gjorde ett jättebra jobb, hoppade lite snett ut för jag inte riktigt kunde parera. Det är en sak man ska tänka på om man sen måste göra en sväng från kombinationen till planket där. Då kan det vara svårt. Han ska hoppa ett kort varv till. Försöka få honom ännu lite mer avspänd, men att han hoppar lika fint. Och sen kommer han vara klar för dagen, tror jag. Men det är alltid bra att hoppa i riktiga banor ibland. Behöver inte vara så högt som det är nu, men mellanåt kan man hoppa lite högre. Men som jag sa, att kryss och bomma på marken för dig som ryttar och tränar din distans är precis lika bra. Ja. Jag skrittar honom lite tills de ändrat hinderna, så kommer vi igen. Nu ska jag lägga till en svårighet för mig själv. För jag sa ju att han på kombinationen här hoppade snett till höger. Så efter den kombinationen så ska jag hoppa plankan en gång till. Förutsatt att jag får ett bättre språng på kombinationen. Okej. Nu är ju det här på den höjden som han tävlat på som högst, så det här är rätt svårt för honom. Men det är lika bra att se vad han säger, annars går alltid hinderna att ta ner igen. Försöker få flyt på bytet, riktigt sådär. Lite kort. Wow. Nej, han gjorde återigen ett bra jobb. Svängen från den här kombinationen till planket var dålig. Jag var sen. Han hoppade fint. Så det finns ingen vits med att träna det på den höjden, utan nästa gång jag hoppar små hinder så får jag göra om den. Försöka få det bättre. Han gjorde ett litet misstag där på tvåan. Kanske för att gräskanten trycker bort honom. Jag ska hoppa det en gång till. Och sen är vi färdiga. Och nu känner man ju då, som jag sa, att där blir det lite yvig väg. Här blir det lite yvig väg. Men när det är så här högt så behöver jag inte hoppa om det. Utan, för han hoppade fint på det där och där. Utan det kan jag hoppa med de här kryssen eller bommarna. Och skola honom och få honom mjuk och fin. Och så spar vi på de sprången. Ja, där kommer lilla oxen igen. Nu hoppar han jättefint efter det så att... Det är möjligt att man hade kunnat stå över det språnget, men vi gör det i alla fall. Så bara försöka rida lugnt och avspänt på den där nu. Inte göra för mycket som ryttare. Kommer lite nära. Och skillnaden nu mot innan var att nu kunde jag komma i mycket mer balans. Jag hjälpte honom med den. Och då hoppar han ju väldigt fint. När jag gör svängen från vida. Det är lite springigare. Och lite sämre språng.
Men som jag sa innan, jag kan lika gärna träna det med de här kryssen eller bommarna på marken. För det är exakt samma sak som händer som nu. Och med den här hästen som jag sa innan är lite spänd, så det är skönt att han kan trava så här avspänt efteråt. Sista språnget gjorde han jättefint, och som jag sa, skillnaden är att när jag kommer bara på den så har jag lättare att hålla balansen för hästen. Jag kan hjälpa honom, han hjälper mig. När jag hoppar i linje så blir det lite springigare, då lättare att riva. Men jag kan lika gärna träna med det på 60 cm kryss, få samma effekt. Se till att jag använder lite riktig galopp då, den typen av galoppen jag har när jag hoppar de här stora hinderna. Och så känner jag ju när han följer mig och är helt avslappnad i det. Och så får jag lite mindre slitage, vilket jag tycker är bra. Och när man tränar och har kommit då till, nu hoppar vi rätt stort, men hästen har gjort en del så att då är det lätt, men hoppar man 1,20 så tänk vilka svårigheter man brukar ha på när man tävlar. Och så bygger man liknande svårigheter. Och det som inte går bra, då hoppar man lite lägre, ser till att det funkar. För det handlar om att man kan automatisera och lära hästen vissa grejer som den har svårt för. River de ofta i kombinationer, bygg likadana kombinationer lågt hemma, hoppar de mycket och sådana saker. Så har de lättare att känna igen sig sen när man kommer på nytt ställe och ny tävling. Och så tycker man hela tiden ska eftersträva att ha en, speciellt när man tränar, en så avspänd och lugn häst som möjligt. Och han gjorde ett bra jobb. Han har lite hög grundspänning. Och som ni såg i början så var han lite sådär. Men när man kommer igång så släpper det. Så det gäller att liksom våga känna sin häst så att man inte skjutsar på för mycket i de lägena. Utan låter dem helt enkelt hitta sig själva. Ja. Som sagt, jag tycker att man ska alltid falla tillbaka till grunden. Går det dåligt här, oftast hittar du en relation till vad som inte funkar när man rider på marken. Man kan backa tillbaks, träna på marken och så kan man återkomma och hoppa igen. Oavsett vilken nivå man hoppar på. Sen är det klart, om man försöker hoppa sin häst på för svåra och för stora grejer, då kommer det inte att gå, för då kan inte den det. Men om de är förberedda bra och sådär, så är det ofta små grejer. Du kan inte korta tillräckligt, du kan inte länga tillräckligt, eller de blir spända eller skeva eller sneda. Och det kan man lägga hur mycket tid på som helst utan en massa stora hinder. Utan små hinder, bommar, och så försök verkligen känna vad som händer. Och sen så att man hela tiden tänker att man går lite utanför sin kortfotzon. Ja, normalt sett kan jag rida rakt fram i den här farten och bromsa så här mycket. När det går fint så får man prova med lite mer fart och bromsa lite mer. Så att man inte fastnar i det som går, utan man försöker göra det lite mer. Vända lite snävare. Springa lite fortare, springa lite långsammare, lite kortare steg, lite längre steg. Så man hela tiden, lugnt och fint, tänker själv vad man tror man behöver göra. Känner vad ens häst reagerar. Och sen gör man något tillsammans med sin tränare eller de som hjälper en utifrån det. Det är bra att tänka. Och man ska inte, när man tränar häst, använda för mycket egen... Man ska använda känsla, men man ska inte använda känslor för mycket, för hästar... Det är ingen häst som är dum mot den med flit, utan hästar reagerar på olika saker. De har ingenting med känslor. De tycker inte illa om dig eller tycker bra om dig på det sättet. De reagerar på vad du gör med dem. Och det kan göra att de inte tycker om dig. Men det gäller att liksom använda känsla, men inte för mycket känslor. Sen så ska man ju helst älska sin häst, och det gör man. Men det är en annan sak. Men inte när man lägger upp utbildningen, för då kan det bli fel. Är jag positiv så behöver inte min häst vara det, utan jag får ju känna hur han känns idag. Eller vice versa. Så försök tänka mycket innan ni tränar och sen bygga upp det därifrån. Ja. Jag känner mig rätt nöjd. Jag tackar så mycket. Hoppas det har varit intressant. Kommer solen också. Fantastiskt. Det är väldigt viktigt att man har en bra relation med sin häst. Eller sina hästar. Och det är roligare att hålla på med sitt häst och sitt djur. Även om jag har ganska många, så om man får en personlig relation med dem, så känns det som att de gör mer för mig. Jag har lite lättare med att sätta in i vad jag behöver göra med dem. Och då gör jag ett bättre jobb. Sen som jag sa, så ska man
Man ska rida med känsla, man ska lägga känslor i sina djur, men när man planerar träningen så ska man inte lägga sina personliga känslor som glädje och lycka och sånt i träningen. Utan då ska man tänka på vad hästen och jag behöver tillsammans. För annars så, om man reagerar på de känslorna, så är det lätt att ta fel beslut. Ja, de bästa tipsen för att hitta en bra grundträning, det är, för det första ska man, kanske när man sitter hemma i soffan, tänka, vad vill jag göra med min häst? Vill jag hoppa? Vill jag rida dressyr? Vill jag hoppa en meter? Vill jag hoppa 1,60? Rida VM. Så man får tänka lite, var är man och vart vill jag komma? Och sen så får man tänka, vad behöver jag göra för att kunna... Jag vill hoppa 1,50 hoppning. Vad måste jag kunna göra? Jag måste ha en stark häst som hoppar 1,50. Jag måste kunna styra, jag måste kunna gasa, jag måste kunna bromsa. Jag vill hoppa i falsterbord, jag måste kunna hoppa vatten. Och så får jag lugnt och fint träna på de grejerna utan att stressa. Vill jag hoppa en meter så får jag anpassa mig efter det. Ibland så känner man att folk gärna vill göra allt på en gång. De ska precis börja rida, så ska de ha en häst som hoppar 1,50 och sen ska den gå fram, men den ska vara lydig. Och det blir svårt att få till alla bitar. Så man måste själv tänka ut, vad är det jag vill? Och är jag på en väldigt låg nivå och har ett mål att hoppa 1,60, ja, men då kanske inte jag ska köpa en 1,60 häst först, utan jag får köpa en häst och så tar jag ett steg och sen får jag byta häst så småningom då kanske, om jag nu har kommit dit jag vill. När man ska köpa en häst, det svaret blir samma som på frågan innan. Du ska tänka, vad vill jag ha för häst? Vad vill jag göra? För det blir lite samma sak. Ibland så tänker man, ja men jag hoppar en meter. Och så köper jag en häst som den ska ha potential för så mycket mer, men varför ska den ha det? Om du nu inte vill hoppa mer än en meter eller 10. Då kan du köpa en häst som är jättehärlig och jättebra utbildad för det. Som sagt, ändrar du sen under vägens gång så kanske man kan köpa en häst som kan eller vill lite mer. Så där, man måste först tänka sig, vad vill jag själv? Vad vill jag lägga på detta? Och det viktiga är ändå att man köper ju en häst för att man ska ha kul. Eller ger sig själv en utmaning eller vad nu det är. Men det finns ju en viss form av glädje i det att köpa en häst. Man köper ju inte en häst för att man ska vara bra om 10 år. Det kanske i och för sig jag gör, men som den normala kunden, han köper ju en häst för att utvecklas av tämligen roligt direkt. Så jag tror att där gäller att man har själv rätt ut vad man vill och vart man är på väg. Tack att ni kom, och jag hoppas att alla kunde få med sig något tips på träning eller om de ska ut och leta en häst, och att de har något de kan använda sig av. Kul att ni var här. Då är vi nöjda alltså.